Hallå, vi är tillbaka. Äntligen, säger vi då. Jag vet inte vad ni säger. Men idag blir det lite pimplig. Och det var ju på tiden. Får vi se om vi får någonting den här gången eller om vi går tom. Någon som har kört. Tjena. Hallå, ja, det är det bra? Jag sitter ner med huset. Hej. Simon. Hej. Hej, Simon. Ingenting, eller? Nej. Då har vi suttit här mest. Ja, det är mysigt det här. Ja. Det var tungt hit. Vad sa du? Det var lite tungt. Ja, det var ju det. Det var tur ni hade gått upp spår här som vi kunde följa. Ja, jävlar. Ja, här ska vi testa borta och se om det ger något. Ta dem bara. Ta vi dem. Nej! Hade jag en på? Nej. Ja. Woho! Det här är ju matbit. Äntligen! Jag bytte taktik. Jag rör mer på grejerna. Helvete. Kolla här då. Ja, du, vad fan? Vad är det här? Ja, men har du också någon? Ja, du är en abborre. Vad är det då? Nej, fan är det där? Jag har ingen aning om det. Den var inte gigantisk eller? Jag vet inte vad det där är för något. Ja, men då är det 2-2. 2-2. På ett igen bara. Det blir inte roligare än så här. Nej, det blir inte roligare än så här. Jajamän, det gick ju ändå. Det här faktiskt. Jesper vann ju på flest fisk. Även om de inte var så stora. Jag fick en hyfsad liten matbit då. Så det får bli en liten förrätt ikväll. Men ja, skönt att komma ut då. Brysa lite.